Hej, jag heter Ågi, är ordförande i Stockholms scoutdistrikt. Under kvällens rådslag här i Stockholm så har vi pratat mycket, vi har diskuterat fram och tillbaka. Det enda jag har saknat är, jag ska inte säga aggression, men lite bitska känslor och att folk faktiskt vågar släppa fram alla frågor och även vara lite obekväma. Så att vi faktiskt lär känna varandra och få med hela rörelsen och ja, stora delar och mycket tankar. Nu tänker jag gå hem, vi har distriktsstyrelsemöte imorgon. Och då ska vi diskutera den här kvällen och diskutera hur, vad gör vi nu? Hur ska vi få med våra kårer på det här så att de verkligen är med?